Ann-Kristin heter jag och jag är medlem i Rättvisepartiet Socialisterna i Luleå. När jag hörde om det här förslaget som Moderaterna har, att man ska kunna göra snabbtester för ADHD på barn i utsatta områden. Det här är ingen lösning, inte alls en lösning. Lösningen är mer resurser till skolan, fler pedagoger, tillgång till mindre klasser. Personalen får utbildning inom NPF. Att man anpassar skolmiljön så att barn med NPF-variationen kan gå i skolan och orkar gå i skolan. Idag så är en ADHD-diagnos på papper ingen garanti att du får det stöd och de anpassningar som du behöver. För att skolan har inte de resurserna idag att möta upp de här barnen och deras behov. Så därför är det jättemånga som faller undan idag i skolan. För att de också tillåts att misslyckas. ADHD finns i alla samhällsklasser, i alla bostadsområden. Det som skiljer är kvaliteten på skolgången. Skolan måste bli lika, oavsett var du bor. Alla barn har rätt till en lyckad skolgång och bli behörig till högre studier. Om man får en diagnos på papper och sen inte tillför resurserna, vad har den här diagnosen för syfte då? Många barn klarar sig utan medicin för att man gör rätt anpassningar i skolan. Och det är väl ändå dit vi vill eftersträva. Mindre medicin och en anpassad läromiljö.